Tjena Brojan. God morgon, rättare sagt. Jag vaknade precis, typ för 20 minuter sedan. Halv två tror jag det var jag vaknade. Av att min telefon ringde. Ett jävla oväsen på den. Ni som har iPhone vet ringsignalen, alarm, hur den låter. Så vaknade jag i alla fall. Då ringde mamma. Så det gjorde ingenting att jag vaknade då, för att jag älskar min mamma. Ja, i alla fall, jag kollade mig skitsent i natt. För morsa har tipsat om en serie. Person of Interest heter den. Så jag kollade mig, låg och kollade på den här natten. Somnade skitsent. Ja, det var natten i alla fall. I morse gick jag upp. Jag gjorde lite frukost. Äggröra och bacon gjorde jag. Svingott. Ska sätta igång en kanna kaffe. Inte fan, har jag någon kaffe hemma? Så jag är skittrött. Jag är skittjurig för det nu. Och nu är jag med sug på kaffen. Vanligtvis, bara för att. Så jag är vansinnig. Och i alla fall. Idag då. Vet jag faktiskt inte vad vi ska hitta på. För jag på mig ska jag försöka få med Ted in till stan för att bara få tiden att gå. Hitta på någonting. Det börjar bli lite tråkigt att bara sitta hemma. Ja. Och jag hade en annan sak som jag tänkte skälla lite på. David Karlsson outar jag här nu. Det är han som skulle varit den tredje snubben som skulle blogga med oss. Men den lilla rackaren, ingenting, inte blonga lite rutt. Så nu, hörni, nu får ni börja skälla på David Karlsson. Daniel Claesson heter han till och med på Facebook, David Karlsson. Skälla lite på honom och säga, David, för fan, nu får du blogga. Dacer får ni också säga till honom. Så, nu outade jag David. Men jag blir inte bannad för det. Och sen en annan sak. Jag och Ted, känns som att vi börjar få lite bloggtorka nu. Nu spottar vi inte ut videos här som förut. Så det börjar ta lite slut här inne i arkivet nu vad man ska blogga om. Så ni får jättegärna hjälpa oss vad vi ska göra. Vad vi ska blogga om, hur vi ska blogga, vad vi är fel, vad vi kan förbättra, skit. Om vi ska ha några tävlingar kanske. Bara kontakta oss på något jävla vänster som och berätta vad vi ska göra. Kanske inte liksom spela omkring på stan och streaka och sånt där jävla skit. Det kommer lite senare kanske. Men något seriöst, något konkret liksom, någon jävla tävling, något sånt där. För nu börjar både jag och Ted tappa lite bloggsuget känner jag. Men i alla fall bloggan. Det var skittrevligt att pratas ut lite. Sitta och prata om sina synder. Fast jag har inte gjort egentligen. Det är som terapi. I alla fall, nu ska du börja och köpa lite kaffe. För jag är så sugen på det, för jag har inget kaffe. Och sen kanske det blir något gott till det också. Något fikabröd, något kaka eller någonting. I alla fall, vi hörs när vi hörs bloggen. Hej då!